Okej. Vi kör på att börja prata om filmen då. Andrew Garfield är utmärkt som Spindelmannen, tycker jag. Jo, men precis. Det är något som jag tycker är så absurt med när folk snackar om att Tobey Maguire är... att han skulle vara bättre än honom. Jag menar, inte nog med att hans karaktär är bara en gnällig, allvarlig lipsil som inte vet vad han sysslar med halva tiden, utan jag vet inte, men Tobey Maguire är... Det när jag tänker på honom är att han gör roliga grimaser. Jag kan inte ta honom på allvar.